Goddagens, Niklas är här och välkomna tillbaka. Nu har ni förstås legat sömlösa här från förra avsnittet där jag visade då att de här Widow-skeleton föds inte på vissa positioner här. Jag visade då att här står det i och för sig 86% men det har inte fötts någon och tittar man här så är det 77 och lite sådär. Det är lite skraltigt får man väl säga. Och saken är den att jag har hittat en förklaring till varför inte de här Widow-skeletonen föds här som de ska. Och det har att göra med ljusuppdateringar som inte har gjorts korrekt. Och jag vet inte varför, om det har skett under tiden det har sprängts världen eller jag har bara hållit på med mina och leker runt här med carpet mod. Men i alla fall, när jag står på det här blocket här och så sen är light level den står på 10 och det är 10 på block, det är inte sky då va? För att det är liksom ett block ovanför och sådär och det är nedåt och sådär i största allmänhet så brukar vi inte ha mycket ljus från skyn då. Utan det är block helt enkelt, så det finns något block här i närheten som faktiskt lyser här. Och om ni ser att när jag rör mig här så ser ni att han också kom upp till 14 står det där till exempel då. Så låt oss sätta några block här ut helt enkelt så. På det här viset så ser ni nu står jag på 14 och där är det 13. Så 14 har jag här. Om jag hoppar upp ett block där så har ni 15. Och sen så. Och där försvann det bort rätt mycket såg ni va. Där tar jag faktiskt bort ett av de här ljusblocken då. För att nu helt plötsligt är vi ner på 5. Så det sjönk högst väsentligt då. Men det finns fortfarande något ljusblock kvar här. Och det där kan ju vara jättesvårt att hitta. Så låt oss göra så här istället att vi markerar ut. Ni ser här, det har fötts lite dåligt också. Vi tar och gör så där någonting. Och sen så tar vi där. Och så tar vi. Nu tittar jag på det där isblocket som jag satt ut där. Oops. Fill. Och så tabbar vi 3 gånger och så trycker enter och så var det inte giltigt sätt att göra fill på. Så plockar vi fram den raden igen och sen tabbar vi fram då. Så får man alltså de här koordinaterna på de här på det blocket man tittar på då helt enkelt. Och så sätter vi då en nether rack kan vi sätta där. Så ser vi att då fick vi en klump med nether rack där. Inte bra. Där kan man göra smidigare om man har andra mod som ni vet, som en del av er är säkert familjära med. Men om man ska köra i vanilla så är det lite svårt, men då kör vi ju med carpet mod här så det är ju mod i och för sig. Så att nu ska vi se här, när vi tittar här nu då så ser vi att nu har vi ljusnivån är på 1 då, så det är betydligt behagligare. Så att nu så ska det nog inte vara några större konstigheter. Det fanns faktiskt lite någon ljuskälla kvar här, men om jag nu sätter ut det här blocket här så ser vi widowsketen 89. Det blev fortfarande inte 100. Det var ju lite trist faktiskt. Då får vi ju faktiskt köra det en gång till här då och försöka hitta det där extra ljusblocket här. Ska vi säga om vi tar och går ut här en bit då. Så tar vi fram den här där vi gjorde filmen och så tar vi på det här nya blocket. Tabbar 3 gånger och så tar vi en nether rack. Så blir den lite större den här klumpen. Och så fyller vi det med air istället. Sådär. Nu ska vi se här om vi kan få upp den till 100% här nu då. Det är fortfarande inte 100%. Varför är den inte det för? Det var ju nästan lite intressant i sig då. För att plocka fram F3. Vi har fortfarande ljusnivå som är 3 där. Okej. Och går vi ut här så har vi 4. Vi har 5, 6, 7. Där försvann den lite. Där har vi 6. Går vi upp så har vi 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oj, den var högt uppe här naturligtvis. Ja, ja titta där uppe. Där har vi ju inte fått. Där har det inte fötts några där heller. Så låt oss gå upp en bit här. Nu går vi upp en bra bit ovanför här. Så, ropsan. Ta bort den. Så ska vi se. Och så tar vi och fyller. Ja, vi gör så här och så plockar vi bort den och så 3 gånger och så tar vi stone den här gången bara för att vi kan. Inte glömma att plocka bort dem där. Så där och sen så tar vi och fyller den med air. Nu ska vi se här om det lyckas bättre nu då. Nu har vi den på 100%. Oj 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 oj.
Men det här får jag ta och kolla upp så att det inte blir ett problem på den riktiga servern sedan också, så att det är någon ljusuppdatering som inte har fungerat där. Jag vet faktiskt inte var det har kommit från riktigt, så det får undersökas. Men i alla fall, ni som har legat sömlösa över detta och undrat varför följs verkligen inte Widder Skeleton överallt i nederfortet om man sätter ut nederbruk. Jo, det gör det. Det var alltså ett fel i min undersökning där i förra avsnittet helt enkelt. Så att det gör det. Man måste ta bort det där ljuset då. Så glöm inte att titta på light ska ni titta på. Och ni ser här, det är fortfarande så att det är någon ljuskälla som hänger någonstans i den här traktorna där jag befinner mig nu då. Som hänger kvar sedan tidigare. Undrar vad det kan vara. Ja, det får vi undersöka. Ha det bra allihopa. Hej då.